Tjena och välkomna till Gaminggrannar. Jag är inte själv som ni ser, vi har Heyland med oss. Tja! Är det bra med dig Heyland? Kanoners! Kanoners! Dig känner man ju igen från våra Gaminggrannar-videos när vi har varit på Retrospelsmässan. Ja, stämmer. Alltid först i kön, och vi får vända lite på oss. På oss är dagen till ära. Snyggt, först i kön nästan alla år i stort sett. Ja. Grymt! Och jag besöker dig idag för att du är en spelsamlare. Ja. Och det som är lite kul här är att jag inte varit inne och kollat i ditt spelrum som är där. Nej. Så jag vet inte hur det, annars brukar jag ha lite koll att den samlaren vi besöker skickar lite bilder och sådär. Ja. Men här har jag faktiskt ingen aning. Ingen aning alls. Så att det ska bli jäkligt spännande att se på dem. Så att vi går egentligen bara in, vi köttar loss, kollar vad du har, berätta hur mycket du vill och varför du samlar. Ja. Vi tar allting under tiden. Ja. Grym. Men hur länge har du samlat? Vi kan ta lite sådana här små grejer först. Jag har egentligen varit med sedan jag fick min första 8-bit-konsol i julen 88. Aha. Och sen har det varit lite, men jag började samla när jag hittade er. Det var egentligen då mitt samlande började, det var 2012 eller någonting då. Men då började det med collectorsboxar och all möjligt. Men sen är det väl, huvudsaken är väl Super Nintendo då. Så jag har samlat på mig. Det gillar jag. Det ska bli kul att se vad du har. Lite grann. Ja. Så det. Och sen är det lite blandat, jag har lite andra grejer också. Mm. Så det är spännande. Ja, men vi kör. Jag kan inte hålla mig längre. Nu får du... Ja. Behöver du tända eller något? Eller? Nej, det är bara att köra. Det är bara att köra. Nu ska vi se. Oj, jäklar. Jag ser... Oj, jävlar. Du har... Jag försöker svepa här på en gång. Här har vi... Det är ett stiligt rum här, Heyland. Där. Och Amiibos har du också till höger och vänster. Ja, det ser du ju de här First for Figures-grejerna en del, va? Där har du First for Figure. De tre tillhör en annan samling. Jag kommer inte ihåg vad de heter, för du har en Darksiders. Ja, det är Darksiders. Det är också en sån här grej som jag fastnat för. Det är en serie som jag gillar den bästa. Ettan, tvåan tyckte jag var bra, sen har inte jag spelat trean. Trean är också bra. Helt spelvärd. Ja. Men så här har du USB i de här så du kan få in dem som de lyser. Aha. Och sånt då. Så, cool. Så det är väl en stor samling så. Och vi ska bara ta översvepen, men här ser vi ju... Det är väl en specialgjord Super Nintendo-hylla också. Ja, I got wood. Ska vi... Och sen ännu mer här, lite rollspecial. Men vi börjar här då, Super Nintendo. Är det något som ligger i varmt hjärtat, tar du? Ja, den här hyllan här, som vi har här. Det är de spelen, jag har lagt upp dem så att det är mina toppspel när jag växte upp. Då. Så det är de jag spelar och matat extremt mycket då. Så det är mina toppfavoriter från barndomen då. Man hade ju inte så mycket heller, du hade inte råd att handla och liknande sånt då. Det är bara toppspel här, får man ju säga. Och sen övervåningen, mycket av det egentligen. De här, de tre där är inte, men resterande är nya spel. Alltså nya som är... Helt nya. Oöppnade? Ja. Shit. Det var inte illa. Och det är lite ASEAN och lite annat sånt. Så det... Ja, den är oöppnad också. Nej. Den är oöppnad också. Har du spelat det? Nej, det har jag inte spelat. Och det var en sån där jädra... Jag ska se, jag tror det var 1300-1400. Det var ganska billigt ändå, väl? Ebay-köp. Den där går i alla fall 2-3000 plus. Ja. Och är det oöppnad så är det väl ännu mer antagligen. Ja, och det fina med den då som jag hittade då, när jag satt och kollade, det var ju att... Ja, det är Bergsala version, säger jag på en gång. Ja, men då är det nog en där precis Bergsala. Så det är. Och sen är det ju... Men vad är det för prislapp där? Ja, det är svensk prislapp. Nej, det är någonting. Jag tror de legat i något annat land. Jag tror men intressant ändå att det var Bergsala märkt, men att det har sålt i ett annat land faktiskt. Ja, för jag har ju några då. Så, men... nej, så det var ju redan turen att man hittade det där då. Grym. Sånt då. Sen är det ju lite blandat. Det var kul att du hade Lagoon på topphyllan. Ja, det är faktiskt ett av mina favoriter. Jag fick det i julklapp ett år då. Så det var... Jag har också härliga minnen över det. Det hade något speciellt i sig. Musiken var ju fantastisk i det. Men sen är det ju mycket utav de här spelarna. Det är ju musiken som sitter kvar. Sen kom jag tyckte bara lite jobbigt att när du slår med svärdet så är det bara någon pixel. Ja. Och du var tvungen att verkligen tajma dina slag. Ja, för att träffa. Precis. Men det är bra, det är många och likadant SimCity väl också, en sån här lite
special, för det är inte jättemånga kanske som håller den. Men det var också ett sånt här spel som min granne hade dator på den tiden. Och det var ju bara de här SimCity och det som vi satt och spelade på dator. Så när det kom till Super Nintendo så var det ett givet köp. Grymt. Och så självklart X-Lay brukar jag tjata om. Det är ett av mina favoriter. Och Super, det är bara, och Actraiser. Snygg hylla. Bara där hade man ju kunnat stått och diskutera spelen hela dagen. Och sen sa vi här, I Got Wood nämnde du. Han har ju hjälpt oss en del också. Ja. Han får väl göra en shoutout till här egentligen. Att vill man ha något specialbygge så är det ju... Ja, det är han. Jag det gjorde skadat för Hiro. Han har ju köpt Game Boy. Precis. Så jag hörde av mig till honom och frågade. Jag har inga problem, vi löser det. Så jag fick måtten då. Och sen har jag gjort det lite då. Bara för alla mina Super Nintendo-spel. Ja, du kör akryl på allt. Alltså. Allt. Oh. Även om det är ett sämre spel så vill jag ha de här akryl. För det gör jag känner lite bara. Ja. Du har till och med två akryl. Ja, vissa spel har jag dubbla. Så det var ju liksom det att... Men det är bra feeling att hålla de här alltså. Ja. Och sen är det ju så att Actraiser, det är ju köpta spel och sånt. Så det är bägge två, men det är den jag har uppe är ju bättre skick då, så det är ju riktigt sån här. Det här var ju riktigt bra skick på. För den här är ju Cortex gamla. Den här, just det. De här går ju väldigt många tusenlappar idag. Och Gods köpte du på RSM nu va? Ja. Är det sånt här jobbigt spel som... Nej, det var fel. Nej, det var tråkig sån sida och då har du valt den där sidan såklart. Just det. Vad fick du för det då? 300. Ja, men det var bra pris. Ja. Så det, jag är ju inte så noga med sig ämna luk. Nej. Egentligen hittar man ett i bra skick så köper man det. Och sen gillar jag ju, jag är ju mer för PAL-versionerna än NTSC. För jag tycker de är roligare när de är lite färgglada. Precis, jag tänkte fråga, du har inga amerikanska spel utan du kör PAL? Nej. Jag har inga. Den är snygg också. Och sen framför det Wilsons Radio TV. Ja. Sen är ju roligt med etiketterna, för jag började så bara lite sugen på att plocka bort det. Men det har blivit mer och mer att de ska sitta kvar, för att ta jag tar ju gärna tagen med klisterättighet. Grymt. Ja, det är sjukt snyggt här. Och där ser jag den här. Ja. Den stod jag höll i bra länge på retrospelsmässan. Ja. Och sen efter du hade gått och knep på den. Ja, det var. Man fick den för 2000. Ja, 2000. Ja. Den är sjukt snygg. Ja. Det är så att min dotter heter ju Lufia. Ja. Och att, det här är ju Lufia 2. Ja. Det har vi nämnt förut på Gamegrannar. Fast det heter Lufia och det här är en typ spansk... Australiansk. Australian, det är till och med på engelska då. Ja, det är det. Är det då. Så det är... Riktigt bra köp det här. Ja, när det blir... Sen är det ju tyvärr så de många liksom... Jag har ju varit så också, är det något jag vill ha så är egentligen prislappen ointressant för mig liksom om jag verkligen vill ha det. Men jag börjar ha det mesta nu. Jag har egentligen två spel som jag verkligen vill ha till. Och det är Vampire's Kiss och Hagane. Ja, just det. För Hagane, det är en av de snyggaste framsidan. Jag har aldrig spelat den, men det är en av de snyggaste framsidan. Sen har jag ju lite här också. Ja, där, titta. Hagane är ju grön och Vampire Kiss är ju typ lila. Ja, lila-aktigt då. Den är läcker också. Ja. Ja, det är kul att du har väldigt många sådana där med... Det har jag inte just sett, att jag hade värsta Bergsala-sticken på framsidan. Ja, så vissa har man sprungit på lite och sen har jag köpt ett av Allas. Ja, då har du fått bra skick om det. Ja, det är ju köpt. Och det spelet jag har, det bästa skicket, det är ju... Ska jag visa det här så. Där också. Ja. Den är lite fin då. För den, jag fick den av brorsan i julklapp för något år sedan. Mm. I julklapp. Och det är ju A4 med i den också. Det var ingen... finns A4 på den alltså? Det finns det. Vad jag hörde, nu vet jag inte om det stämmer, men vad jag hörde så la de in A4 i bara vissa. Orkar du visa eller? Ja, vi kan ta upp. Nej, vi kan ta upp. För det är väl bara Super Metroid som har det här speciella formatet. Det är inte typ det här spelet och något mer. Vi får se vad vi har. Vad fan hade vi den här A4? Den är grym den där guiden alltså. Det är det. Där, titta. Den där har nog inte... Nej, jag har inte ens kollat om jag har det eller inte. Nej. Men jag tror inte det. Jag vet ju hur mycket A4 det är värt. Jag tror inte... Jag pratade med Alex och tror att det är inte superdyrt. Nej. Det här då, om man har det komplett. Så, men jag ska inte ge mig in på och... Vi ska faktiskt besöka Alex i kommande spelsamma video. Så det får vi snacka lite mer om A4. Så jag som sagt, jag har ingen aning. Nej. Men några superpengar är det inte i den här bigboxen. Det blir bara kul, det är roliga detaljer. Ja. Och sen är det lite roligt då i det här fallet då, liksom vissa... Jag har inte så det här, det är inte superskikt då, men jag har fått ut av brorsan. Ja, då, så det är mer värt så sätt, faktiskt.
Ja, men grym. Tack för Metroid-kiken där. Och som sagt, jag gillar verkligen att det är prislappar svenska på nästan väldigt många av spelen. Ja, man köpte upp på serien nu på den... Eller Retrovinja? Ja, nej, ja. Den var uppe då. KSVA. Snyggt. Tror du det var. Vi missar ju här också, ska vi se. Vi går ner här, det finns mycket att tagga om. Men här, en Dragon's Lair-samling. Ja. Det fick jag precis se. Ja. Varav detta? Hirosfjell. Är det Hirosfjell? Ja, nej, men det var ju, grejen var ju, det började ju lite som ett skämt där när han spelade, för han krackade så mycket på Dragon's Lair till Game Boy. Ja, och just det är väldigt speciellt. Ja, det är väl lite ett av världshistoriens sämsta spel. Ja. Men det blev bara att jag började samla, och sen, sen är det ju så, man får säga vad du vill om spelet, men sen Game Boy och NES och alltihopa. Arten på boxen är en av de snyggaste, jag gillar det. Ja, faktiskt, det är jättehärligt. Ja. Och sen fick jag ju tag i Limited Run Games, den där inne. Ja, men är det trilogin, är det de... Ja, jag tror det är PS4 eller någonting, den släpptes PS4, det är någon sån här specialvariant. Men mycket utav det, många utav spel då som jag köper också, jag öppnar inte det. Nej. Det är sån där dum idé man har i bakhubbet att jag ska öka i världen, men kanske inte gör, så jag öppnar inte då, vissa grejer öppnar jag inte. Nej, det är för helt nya grejer. Ja. Men 8-bit-versionen var ju ändå, den är ju bra för att den är så dålig, tänkte jag säga. Nej, så det, och sen då, sen har jag även det trilogin, nu släppte de även Limited Run Games till Switch. Aha. I fysisk form, så den väntar jag på att den ska komma. Sen finns det ju så pass mycket då också. Så är lite men det här såg jättesparsamt och snyggt ut. Ja. Verkligen. Och sen är det väl det är ju en av de serierna som står mig varmast runt hjärtat. Och plus Darksiders då, men i rollspelsaktigt så är det Tales-serien. Och jag hamnade på Tales of Exilia till PS3. Ja. En polare som tipsade mig det. Detta ska du köra, det kommer passa dig som handen i handsken. Ja. Och därefter var jag hooked. Och sen har jag bytt lite köpande då. För det är väldigt mäktiga, stora rollspel. Ja, du har x antal timmar då. Men jag gillar ju grafiken, det här japanska tecknade. Och storyn är oftast bra. Sen är ju vissa spel ju mindre bra och vissa bra. Sen orkar jag ju inte. Oftast så ska du sitta... Du ska ju köra igenom New Game Plus och allt. Men jag orkar ju inte det liksom. När man är klart, för du vet hur mycket du har farmat i 8 timmar kanske. Och då orkar du inte det. Men om man skulle börja spela Tales-spelen, vilket spel skulle man ta tag i då? Ja, det bästa, ett av de bästa, det anser ju jag är Bestiaria. Till PS4, men det är en ny konsol också, perfekt. Ja, det släpptes relativt nyss då. Sen är det ju också det, om man går tillbaka till Exilia, det är ju den stora som du har där inne. Fördelen där, när det kom då, det är också jävligt bra då. Det finns ju två, du kan ju spela med två olika karaktärer. Och då kan du välja sen olika då. Men när tvåan kom, har du ju den där. Så en av mina favoritbossar på ettan kan du vara som karaktär i tvåan. Okay. Så det är också, det är bra, det är liksom alla olika, men i grunden är det ungefär samma. Men hur många finns det i olika spel? Det finns många. Det är som Final Fantasy typ 10. Ja, det finns, och sen går det ju tillbaka till långt till Super Nintendo. Ja, jag tror det till och med finns på Nintendo. Sånt här riktigt gammalt då. Men jag är ju lite där också, jag gillar ju det här, man blir ju där. Story och graphics och alltihopa. Ja, men rollspel är alltid jättemysigt där. Ja, nej, så det är väl det. Grymt, Hella. Kul att se lite dedikerade samlingar. Ja. Och nu kommer vi till den stora hyllan. Ja. Och all möjligt. Mycket nytt ser vi här. För att vi kanske är mycket vi inte behöver nämna så som är nytt. Men vi ser ju... Här har vi lite snygga Wii U och Star Fox-varianter där. Och Shulk också. Men jag ser ju här. Jag såg den och reagerade. Den där måste vi ju stanna till på. Är det okej att vi tar fram den? Jajamän. Gött. Lite. Den här har vi filmat åt en samlare i början. Sebastian var det väl, va? Ja, för ett par år sedan var det. Precis. Och det är nästan... Den är lite låst här, så vi får... Ja, det är väl många av de här Zelda-spelen, många, typ. Kommer ju med så här special big box. Det är väl det här och det är... Vilka är det mer? Du har ju den här Gold. Goldpack, ja, precis, Super Nintendo. Ja, sen så har du den här Zelda, de Gameboy-spelen. Precis, vad heter de? Oracle of Seasons. Ja, det finns ju några specialbox till den också då. Men, nu är detta, vad jag blev tillsagd när jag köpte den här utav den killen, då jag hittade den på Blocket. Blocket av alla ställen? Blocket, ja. Väldigt udda. Så jag bara pratade liksom och pratade med han då. Mm. Och sen, han hade ett pris som han ville ha då för den. Vad var det då? 15 000 15, går jag för, och det är en
Det är ett väldigt bra pris skulle jag säga. Ja, jag vet att nej, men jag köper den då. Ja. Liksom för det är sådär, semesterkassan gick på det. Ja. Men det är sådana grejer. Men det här, vad han berättade från mig, det har bara varit i hans ego. Mm. När det här släpptes, så släppte du, kunde ju inte köpa den här. Nej. Utan det var bara vinster. Aha, du kunde vinna den. Okej. Okay. Men han jobbade i en tv-spelsbutik i Kristianstad, tror jag det var. Ja. Och så hade han en kompis som jobbade som inköpare på Bergsala. Aha. Så han hörde av sig, kan du lösa en till mig? Ah. Han sa, ja egentligen inte, men ja, okej, jag fixar det, men då får du pröjsa för det. Så när han köpte den gav han 700 kronor, för det var Majora's Mask-boxen. Ja, just det. Men sen är inte den här knappt spelad. Nej. Så den här är ju egentligen, om det stämmer från han, så är han svensk. Det är en av de som har stått i Sverige. Och är typ inte alls mycket använd. Nej, den är inte använd. Det enda som är... Vi ska ta... är det, det är akryl till den också, ja? Ja, akryl, ja. Oj, jäklar. Största akrylen jag sett. Ja, och den var, det var, jag hade sån tur. Jag har, det finns en kille som heter Johan i Skåne som gör akryl. Man kan ju beställa på beställning mat och så. Och när jag sa vad jag skulle ha då, så sa jag har en sån i lager. Så jag kan få den med en gång. Uff. Så. Nu får du säga nej om du inte vill, men vill du öppna den eller? Vi kan öppna den. Säker? Ja, jajamän. Ja, men då gör vi det. Ja. Det vore jävligt kul att se. Jag ska bara smotta upp. Nu så är den på gång på köksbordet för dig. Ja. Alltså det är äckligt skick på den. Ja. Det enda som är då, som han sa, om man kollar här. Ja, det. Där. Men det var ju så att när man öppnade satt ju sån här gummi. Så det är ju problemet då. Det är någon klantig. Så då. Men det är tur att det inte är på framsidan i alla fall. Ja, ja. Nej, men det är ju som alla. Man kan inte, du kan inte, det är nästan... Jag kan gilla lite det här också med att spela. Ja. Det är chilligt med att säga, men det är inte hela världen. Men just det, om det är lite skav som man ser att... För idag så är det så mycket fusk och skit, så reproboxar och sånt. Är det lite skavt och sånt, så kan man ändå just i botten och grunden veta. Men... Shit. Då ska vi se att jag har lite bläng. CD-skivan. Är det två pins också? Ja. Jag ger en insats för världen och lägger den rätt. Och klockan där. Och t-shirten. Och 10 av 10 på den är det. Den är ju knappt använt. Nej, han sa den har spelat ett par gånger då. Och sånt då. Så det är... Grymt. Och så är det någon sticker eller... Ser du med klistermärken? Ja, det är nog någonting. Och, så, och sen är det någon plansch där. Ja, det är också. Och sen är det certifikatet. Nummer det. 790 och 1000. Ja, det är inte många som där det finns i världen. Och många har säkert försvunnit. Jag tror många har försvunnit. Sen är väl t-shirten, jag tror den bara, för den ska nog inte ligga riktigt så här, men jag tror den bara har varit uppe och tittat på. Mm. Och sånt då. Och så soundtrack och hela skiten. Tack för titeln, Hellan. Det är inte varje dag man får kika i en... Vad kallas de egentligen? Limited Edition Adventure Set. Nej, de är väl inte jättevanliga. Ja, grym Zelda-box där, Hellan. Nu har det varit tomt där. Ja, nu är det tomt. Har du gömt lite typ bakom? Nej, det är sådana här. Det är skitspel, vet du. Som, som får vara stöttepelar. Ja, stöttepelar. Då blir han upp bra, så det får vi fixa i ordning sen. Sen har vi Xbox One, PS4, lite nyare grejer. Och det där är First World Figures. Yep. Zelda. Hon får precis plats där, så. Och så, det är ju de också då, som jag har i First World Figures. Ja, så. Zelda. Mm. Och så det är min 40-årspresent från min fru och svärföräldrar. Den är riktigt snygg, den är så färgglad alltså. Ja, den är life size. Shit, så den är... Det kan lys. Nej, den här är inte, här jag har ju köpt dem från webballen när jag köper. Mm. Och de tar ju inte in de här exclusive, det måste du direkt beställa då. Mm. Så jag har ju beställt en ny då som ska släppas i augusti då. Mm. Så... Den är riktigt snygg. Färgerna passar ju vart. Det är lite sådär också. Det är ju också det som jag säger då när man pratar med folk med här, varför jag har det som jag har det med Super Nintendo. Det är konst för mig. Ja. Det är liksom det som en tavla eller något. Ja, men det är helt sant. Helt sant. Det är just det. Det är konst. Jag kan ju må bra och bara stå på en hylla och bara kolla på framsidan. Ja. Och på något sätt minna spelen i huvudet. Bara, och liksom. Och det är ju det. Det görs ju inte längre. Tyvärr. Nej. Grymt. Då hade vi mer och lite DS. Plant. Ja. Lite Game & Watch och det är gömt en del bakom. Ja, det är, jag har ju mina gamla Nintendo 8-bit-spel som jag växte. Det är bara mina liksom. Men jag har inte blivit att, nej, det, jag får hålla mig där. Sen har det blivit lite, jag har ju... Jag ser det du sa med inplastade. Ja. Sen har man ju lite, sen är ju sån då, eftersom jag börjar med collectorsboxar och bröt det. Oj. Så jag har... Det är det jag förde med djupa hyllor där. Ja, jag har mängder då.
Och sen då, så man har kommit över, sen har ju den här, det är ju inget speciellt, men det var ju bara för att... Rovdjuret, eller? Rovdjuret. Ja, titta. Till Commodore 64. Ja, men titta. Snyggaste framsidan, ja. Inplastad också. Ja. Så det blir ju det, det ligger lite bakom och sånt, och jag gjorde i ordning liksom, ja. Och sånt. Och det är vissa boxar, jag kan, vissa collectedboxar är jävligt nice då, men sen är det ju det. Det tar ju upp så mycket, ja, då, så jag har ju, typ tar Darksiders 2. Det var ju den som vi fick här i Sverige. Mm. Då. Sen är Dan. Det är egentligen samma, men det är lite en annan då, en fransk utgåva. Okej, ja. Och sen är det det som jag också där, jag är ju mer för de amerikanska utgåvorna, så det var ju när Ni No Kuni kom. Ja. Så var jag, var så hype för jag hade sett den, och så, men så fick jag hem Dan. Ja. Jag var så irriterad, för jämfört med den amerikanska, så är den, jag gillar den amerikanska betydligt mer. Ja, då. Okay. Så då blev det att, då köpte jag hem den. Ja. Så det var också en sån här 4000 kronors box. Ja, för de här vet jag var ju väldigt eftertraktade i början, ja, va? Att jag var tror vissa är det fortfarande lite eftertraktade. Ja. Vi får la se hur det blir nu när det nysläpps. Ja, det kommer till Switch. Ja, Switch och PS4. Ja. Men det är ett av mina toppspel som jag anser är rollspel. Kul. Framförallt ettan, tvåan, sög. Ja. Ja, det var så illa alltså. Ja, jag tyckte det spelade igenom det, men det var inte så alls vad det var. Okej. Okay. Ja. Sen ska jag säga, när jag kom in hit så sa jag att det var Amiibos. Jag får ju skämmas, det antog jag. Det här är Disney Infinity. Ja. Och jag har ingen koll på det, så du får jättegärna dra en liten grund. Det släpptes, nu vet jag inte, för ett par år sedan. Det är ju lite som det är Disneys svar på Skylanders och sånt då. Och sen var det där liksom, jag satt och funderade många gånger då att fan, det hade varit kul att börja samla då på det. Mm. Men så fick jag första en dag utav mina döttrar, en gubbe, och det var Woody till Toy Story. Aha. Och därefter, då började det då. Problemet är ju som när alltid när det kommer detta, det är så jädra mycket gubbar som kommer släpps då. Och det är ju lite, jag skulle egentligen vilja ha den då, men det är ju rätt, plockar du. Det är dryga 120 gubbar. Det är tre lager också. Ja. Så 120 gubbar? Ungefär 120 gubbar. Och du har alla? Alla har jag. Och sen är det vissa som jag har i dubbelt. Ja. Dubbelt med märker och sånt. Och sen har jag vissa, vi spelar med mina döttrar. Vi satt och spelar lite med Star Wars och sånt. Det är, Star Wars är alltid Star Wars. Mm. Och sen har det blivit lite då. Sen lite annat. Så det enda jag inte har det fullt då, det är ju powerdiskarna då. Men vilket som ska in. Ah. Så det släpptes ju så. Men det var så mycket olika då. Är det någon gubbe som är extra mer ovanlig än... Nej, jag tror inte. Det är överlag. Det är väl alltid så där första waven som kommer då. Ja. Och där har jag ju bara Star Wars då. Sen släpptes de ju i FX Lite. Släpptes ju ett par då. Då är det ju att ljussvärdena på de här. Aha. När du ställer på dem så lyser de upp. Okay. Och likadant, de här är väl lite speciella. Ja. Crystal. Så vissa av dem var som de här, de står Toys R Us. Mm. De släpptes i Toys R Us i USA. Sen vet jag inte om de kom till Sverige, men jag vet att vissa av dem köpte jag då, på inne. Den köpte jag spel och sånt. Det var Mediamark på den då. Mm. Och sen var det något annat på något annat då. Okay. Men vissa köpte jag hem från USA då, bara för att ha dem då. Så det är komplett oöppnat. Det är, också, det är lite roligt där också. Oöppnat. Och här ser vi ju guide. Ja. Och här ser vi några riktiga, får man höra stämpel. Det är bara tut. Här har vi lite old school guider, det är lite kul. Castlevania, den är läcker. Det är ganska coolt att det både är Prime och Fusion faktiskt. Och den svenska, ja. Och Sunshine, och den är nice. Ja. Och sen har vi... ja, den där. En riktig klassiker. Ja. Det här är mer en bok för mig. Ja. Jag läste den här om och om igen. Det är så mycket så här rolig... vet du det? Ja. Anekdoter om de här, exempelvis de här två snickrarna. Ja, men den är också, den är väl lite pengar i den också. Ja, den är ganska många hundralappar idag. Ja. Den här kan man bara sätta sig och läsa, bara för att, och det är så mysiga bilder. Och här kan man väl följa upp också, ska vi se. Med karta och allting. Underbart. Ja. Spel underbart. Du får, jag vågar inte. Ja, det är inte jag. Nej, och sen är det ju lite, jag gillar ju även... lite nyare. Ja, de här guiderna är fantastiskt fina då, liksom, när de är de här tjock... Det här är för... vilket ställe? Between Two Worlds. Ja! Ja, de är också väldigt färgglada och fina. Ja. Så de blir ju automatiskt när de har släppt ett... ja, just det, du har allihopa där. Kommer någonting. Det enda, och det vet de flesta vad jag avskyr, det är det här.
världshistoriens sämsta salsa. Nej, tyckte du det alltså? Det är alltså sån jädra skräp. De förstör hela serien. Jag tyckte de vågade på sig en nytt, att det var lite nytänning. Nej, jag gillar inte. Det är fruktansvärt. Okay. Horribelt. Det är, Jag kan ta den här grejen. Nej, så den... Men smaken är som baken. Ja, nej, så för mig var det var att förstöra serien helt och hållet. Är du taggad på nya Link's Awakening då? Ja, jag har inte spelat det. Så det ska bli fantastiskt. Nej, men då förstår jag. Det blir något nytt för mig då. För det är väl ändå jag är lite rädd för att det är ju egentligen samma Zelda-spel man redan har spelat. Ja. Så ja, ska vi kul att se hur mycket nytt de hittar på och hur det kommer kännas. Men det var lite långt Between Two Worlds, det var också mycket nytt i det. Jo, men ändå ingen remake på ett gammalt spel, men jag förstår vad du menar. Ja. Nej, så det är... Och här får jag tre fina rollspel också. Ja. Lunar 1 och 2 till PS1 och Ark the Lad Collection. Ja. De har jag faktiskt alla tre. Ja. Det är också sån här... Mycket sån här... fina. Jag gillar ju det här priset, det är lite cardboardband där så kan man öppna upp så här. Det var lite special på de gamla collectorsboxarna förr i tiden då. Och sånt då. Så det, men det är ju också det, det är ju som det här nu, jag vet inte om du såg det här. Vi har ju det, jag har ju Darkseid, det gillar jag ju också. Oj, där jäklar. Shit. Och det är också det, From Wars, life size. Är det officiell grej också eller? Ja, det är ju något företag, det är samma som har gjort de här andra. Så där, och den var ju fina då, jag var ju på Science Fiction-mässan i Malmö, kom han, så jag har ju fått signat. Aha. Det är han som gör rösten på Samael, det är ju uppe till vänster. Han, längst upp till vänster? Ja, det är han som gör rösten till honom, och det är ju han i den här gamla kommandofilmen med Arnold. Aha. Jag vet inte vad han heter, cool. Men han som spelar... Men Darksiders är verkligen ett spel du gillar då? Ja, jag gillar det. Rekommenderar. Jag rollspel och hack and slash. Så ja, då är vi hemma. Det är vad jag gillar. Här kan slash, då kan du sätta dig mer. Du kan sitta 10 minuter, God of War. Och sen kan du spela 10 minuter och sen är det bra. Rollspel behöver du ha 2 dagar på dig om du ska börja spela för att komma in då. Ja, din samling är grym, Hellan. Vart skitkul och gå runt och kolla. Men får jag säga vad jag gillar mest, så måste jag säga att det är ju Super Nintendo-sektionen här som faller mig mest i smaken. Men det kanske är för att man mest har relation och minnen till Super Nintendo. Ja. Var det något mer spel här du ville? Ja, jag gillar ju Zelda då. Sen är jag ju mot repro. Ja. Men vissa gånger så måste man ju bara när det släpps. Mm. Och det är väl detta då. Den svenska översatta. Den är snygg. Alltså. Ja. Och det är SNDB. Aha. Det var en kille som gjorde då. Så, och så såldes det, jag tror det var 16 eller om det var 10 exemplar bara. Men så var det sån uppslutning om det, så han släppte ett par till. Ja. Men, och då var det bara kassetten. Mm. Så ser jag om vi får ut den, det är tajt. Ibland kan det bli vaken med dem där. Ja. Men så var det en kille som sålde, gjorde egna boxar. Då. Och då var jag tvungen att ha en då. Och då var det ju även allting då. Men det jag har gjort själv är att jag har gjort ordning. Man känner lite. Ja, det känner lukten, att det luktar spray. Så jag har gjort en egen guldkassett. Ja, så den är ju lite kul. Men sen är den ju... Och förtydliga att spelet är på svenska. Svenska. Sen var det ju en massa andra extra grejer. Karta också på svenska, eller? Jajamän, allting är på karta. Ja, vad roligt. Men det är inplastat och... Så den är väl lite, den är lite rolig. Det är inget sån här, det är inget värde, direkt värde tror jag. Nej. Kanske en tusenlapp eller någonting. Men det är roligt att ha när det kom på, när det gjordes på svenska. Precis, precis. Så, nej, den är rolig. Det är väl lite sån här special. Grymt, Hella. Men tack så jättemycket för att du fick kika in din samling. Och är det så att det är någon som undrar någonting här, så är det bara ni kommenterar på YouTube, så kommer Hella att besvara frågor. Ni kanske undrar vad var det för spel som stod där och lite sådär. Ja, det är bara att höra av sig. Inget mer du vill nämna, Hella? Nej, är det någonting så vet ni vart jag står. Ja, precis. Först i kön, eller så. Det är ju 10-årsjubileum då, så då. Ja. Grymt, Hella. Ja. Tack så mycket. Ha det så bra. Hej. Hej. Spännande, jag var precis på väg att hoppa in i bilen här. Men Hellan sa att han hade någonting han skulle visa till här. Så att det ska bli kul att se vad det kan vara. Vi står här och väntar. Nu kommer han. Ja. Samlare, så jag vet att du är också, så har jag en liten grej som jag tror du har varit ute efter. Aha. Ja! Ja! Och den har, det har tillhört mig. Ooh. Vi köpte den på en mässa för wow. I Göteborg. Detta är många, många år sedan. Wow.
Menar du att jag ska få den eller? Ja. Är det sant eller? Ja, den kommer ju till ett bra hem. Den kommer nog sättas upp på väggen tror jag faktiskt. Den är så härligt sliten också så att den är jättevarmig. Den är använd. Och jag har ju sett långare med den varianten någon gång, men t-shirt har jag inte sett innan. Ja. Så det var ju det viktigaste, jag har ju alltihopa plockat fram. Jag måste få en kram här också. Men gud! Är det sant? Ja. Den ligger bara hos mig och... Jag känner Nintendo-styrkan i den här alltså. Wow! Coolt! Så här är... Och så här, det är din egna som du... Det är min egna. Har du haft den på någon disk också eller? Nej, jag har haft den, använt den. Den har ju varit gott använt på den sidan. Sen var ju syrran fick ju med Super Mario. Den sålde ju ett par då. Vi köpte den på mässan. Det var en, jag tror det var en av de första mässorna som var i Göteborg på Svenska mässan Bergsala hade. Och detta är ju många år sedan, det är ju tidigt 90-tal. Okej. Så då var det, fick jag en och syrran fick en. Vad kul med lite historia också. Ja. Så den har tillhört mig, nu tillhör den någon annan. Ja, den kan man hamna i väldigt fint här, det lovar jag. Det är eller någonting, det är inte jättevanligt i Metroid-samlingen heller. Grymt, den kan man sitta fint i dig, okej. Okay. Ja. Tack så jättemycket, Hella. Ha det bra. Ha det. Hej.